själv att det är bra fart. Det är ju inte de här utsökta passningarna, utan det är riktigt kämpa äventyr det här. Där blir en utvisning för Bålsta i slutminuten. Bålsta fulltal. En liten intervju med killarna också. Jaha, då. Låt dig grabbarna klappa då. Vi vänder oss mot publiken, boys. Vi blir en liten svensk-engelsk intervju också. Men först måste jag gratulera Värmdö, Tom Törmelen. Du gjorde en assist det sista du gjorde. Ja. Jag fick om att jag ville gå för sådana som så var jag tillbaka lite och så tycker dit mig. Det kom år som var bakom mig och tycker dit mig. Okej. You have to say your name, please. Cory Bonnell. And what's your opinion on this game? It was a good game. I'm finished the start, and it's a hell of a team, and we'll see later on in the season. So there's the match. Okay, thank you. You got. I have some prizes here. It's not a trip to Thailand, but it's a T-shirt. Vi har Värmdös coach här, Kristoffer Fröling, och du får se gladare ut. Alltså. Du befäster serietoppen. Nu är ju Nynäs ett hot här helt plötsligt, men du gläds åt dagens match, hoppas jag. Ja, det var länge sedan vi hade en riktig 60 minuter där vi gör det hårda jobbet. Och jag skulle inte vilja vara back i Bålsta idag. Herregud vad vi jobbar ner dem. Så det var riktigt, riktigt kul att se. Ja. Ni följde gameplan helt enkelt. Ja, vi tappade lite bitvis in i matchen och sådär. Men jag tycker tredje, visst var jag bara en kasse upp. Men det känns som att jag kontrollerar dem och de står bara ifrån sig. Så. Nej, jag är gladare när jag ser ut om jag säger så. Ja, nämn några som du var extra nöjd med då. Jag tycker hela där Olsson, Wille Gustafsson och Tobbe, som man kallar så Kalix då. Mm. De gav inte båda killarna en enda sekund att ta något beslut i, utan de bara jobba. Och, de gjorde inte särskilt mycket kassar, men de bidrar ju. Mm. Sen har vi våra klassspelare som Joel Alin som skapar mycket på sin egen hand. Två mål idag. Ja. Mm. Och det är väl lite det man förväntar sig nästan, vilket är rätt konstigt. Och vi förväntar sig två mål av en spelare, men... Han gör mycket bra saker där ute för sig själv och han gör riktigt bra. Mm. Vi säger grattis. Tack så hemskt mycket. Nu är det bara en match kvar. Jajamän. Och det är mot? Nynäs. Det blir riktigt, riktigt spännande. Ja, det blir en härlig bussresa förhoppningsvis. Mm. Ja, härligt. Vi Tack. Ses. Hej. Tja.